Se nu då. Eh, lutning saknas och går igenom 3 och 2. Vi eh, ska först börja med vår punkt då. 3 och 2, där. Eh, Som, Om ni har lyssnat eller kollat eh, med, med mina genomgångar och om k-värde och lutning och allting och, eller läst er bok. När lutning saknas betyder att det är Ingen. Det K är definierad. Det betyder att det, den är rätt linje. Men den ska vara vertikal. Det är exakt motsatt till eh, K är lika med 0 Det här K är ej definierad. När det så händer så, så, ni bara, så plockar man bara den här Dan här R x är lika med 3. Så plockar man den x är lika 3. Alltså x är 3.